Tjena, jag heter Frida Josefsson, jag är 15 år och jag bor i Hedemora. Det är jag som är punkbruden, eller nej, får jag ta om det där, tack. Det är jag som är gottbruden från Gråda, jag bor på en gård med 47 får och det är rätt coolt. Bär liksom. Ja, det är jag.